We're Finlandia legends, Gunilla and Finn. A woman and a dog looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down on unknown roads. Let's sleep under the stars, park up and play in the park. We're Finlandia legends, daydreaming on tour. Ja, hej igen. Ja, men dagens projekt, det blir då att försöka sätta en skiva där. Nackdelen det är ju med de här skiljeväggarna att de är buckliga här i mitten. Ska vi försöka ta er med här nu på en tripp. Att det går som in och så går det ut. Likadant. Så är det likadant här i hörnet. Så nästan ett finger. Och så är det precis likadant. Det ska vi se nu då så ni hänger med här. Så är det som likadant här då. Från kanten. Och så kommer det upp en sån här himla böj. Så den är sluttar ju inåt. Så jag ska såga av den där. Jag ska ta bort de här. Och då måste jag sätta 3 bitar här. Så att det är flash med alltihopa. Så jag får skruva dit en skiva. Det blir så att skivan kommer att gå lite utanför. Jag får sätta på en list här. Men det gör inget. Har jag en liten hylla här. Kan jag sätta några fina ljus där. Och några grejer. Man har ju alltid grejerna. Så att, ja. Sen hade jag fått nu då, jag hade beställt sån här grå filtmatta. Och jag sprayar fast det här nu med adhesiv. Det är ju rackarns det där spraylimmet. Det flyger överallt så man får ha en pappbit under om man har något hålrum så här. Så satte jag en pappskiva emellan och så sprayar jag. Sånt det där ska flyga överallt. Annars har vi ju fastnat fast i framsätet. Det vill vi ju inte. Nåja, resten av det som lämnar av det där tyget sen så har jag tänkt sätta på insidan här uppe i kupén som en list. Så kan jag fälla ner det där tyget sen när jag lämnar bilen. Så det blir lite säkerhet att man inte ser att det finns ett fönster här. Då kan jag bara båta ner det här bakom sätet som en slätduk. Bakdörrarna ska jag ju använda det där på också. Och den här. Sen så ska jag sätta som bara mattan och det här metallen som går bara ända hit ut. Det ska inte, jag får skruva bort de här antagligen först och främst. Men så ska jag täcka dem med filt. Jag kan inte förstå varför man sätter trä på hela dörrar i en bil. Det är ju mögelvarning. Jag menar, det är ju skåpbil faktiskt. Så att det kommer automatiskt vatten från taket och allting som rinner ner längs dörrarna. Så att jag kommer då inte att sätta något trä och baka in dörren så det börjar mögla. Aldrig. Utan det blir filttyg. Så blir det då lite cozy. Ja. Sen har vi flismaskinen här då. Det är en liten flismaskin. Han målade också igår. Som ni ser på ryggen. Ja. Det går inte att säga åt honom vad han ska göra och inte göra. Ja, nu är du vacker. Ja, det går bort i tvätten. Så nu tacklar vi skivan och gör bort det där tråkiga. Det där ser jag inte fram emot. Men ja, nu går det nog.
smörgåsarna färdigberedda och serverade. Då kan jag ju inte röra dem där på kanske 2 timmar. Så då får jag väl hitta på något annat under tiden. Ja, vad ska vi göra då? Jag har inte reflekterat, heter det. Jag snubblar över bokstäverna. Att den där bänken är lägre än den där. Så kan man ju ta det. Det blir ju helt fel. Sitt. Ja, vi står på 2. Ja, oj så fin du är. Kliv inte på batteri. Molekylen. Ja, oj så fin vi är. Ja, vi är så fin. Men har du vet du vad? Stryp dig inte. Ja, han är mera bilden tam ibland. Oj. Det fick göra en rockad. Igen. Hur många har jag gjort? Jag tänkte sängen. Om jag skulle fortfarande haft bänken här. Så blir det som så smal bänk. Och så blir det en smal säng. Så att nu tog jag faktiskt jag tog den här sagen och så såg jag sönder hela det där. För jag menar panelen går ju längs med hela. Då måste jag ju riva halva bilen. Och jag blev bara, nej, vet ni vad? Någon måtta får det vara på omständigheterna och anständigheterna. Så att jag får sätta den här vinkeln. För sen och dölja den där som jag har gjort. Så säger jag inte. Men nu kommer då soffan att bli längre ut här. Men det gör det inget. Sen får jag ju inte bort de här kontakterna. De där. Jag har då slagit av nu hela systemet och tvinnat ihop de där elkablarna. Och så tog jag ett foto innan så jag vet vilka som går vilka och var de ska sitta. Så då vet jag då det. När jag inte har gjort det själv så vet jag ju inte riktigt på det sätt. Men den här. Jag ska se nu då. Härifrån så kommer den här bänken att gå. Jag ska såga ut den där biten och få se om jag plockar ut dem där. Ja, har man inte ett problem så kommer det 3 till. Så är det med livet. Man är härdad efter 53 år. Idag har jag tagit en riktigt skön sovmorgon. Jag kröp ju på knäna och var dubbelvikt halvdagen igår. Så att jag hade muskler i ryggen som sa att vi finns. Har du glömt oss? Och jag ska ju på jobb ikväll nu då så att det går nog bra, men ja, jag är väl lite stel i morse. Hörni, nu ska vi tackla det här hålet i väggen. Jag har en tunn plywoodskiva som jag har. Jag tror den var 3 milli tjock. Och den är ju böjbar. Om jag sätter den direkt här mot det här, om man kör så kan det ju börja slå med den där skivan. Jag hade det något sånt här. Värderat. Sånt här. Som jag ska ta med det här spray adhesiv. Spray på plåten och sätta på ställen där skivan kan börja slå mot plåten. Så det ska jag tackla nu. Nåja. Lite stoppning. Det blev inte så där himla snyggt, men vem ser det bakom en vägg? Jag är inte så noga. Men då har jag sågat min skiva så måtten stämmer. Längden och bredden. Sen kommer ju det här hörnet då. Som ni ser, det är ju som inte rakt utan det är ju lite sluttande.
Så nu ska vi ju ha det överfört och ta på skiva. Men jag måste göra en schablon på det då. Och hur gör vi det då? Vi tar en skiva som passar ändamålet. Det här blev någon packlåda. Jag sågade, man kan ju göra det här med olika verktyg. Man kan ha en tråd och man kan ta fingret. Men jag gjorde nu bara en sån här. Så. Och så sätter jag den här ungefär. Och så ser jag det här bredaste. Det är ju där nu då. Plats. Och så låter jag den här följa hela vägen. Så där ser vi. Ska vi få in det lite till. Så. Där följer det. Oj, nu får jag igenom plattan. Där. Nu har vi ju en guide i alla fall. Här blev det som en linje som är krokig. Ända nerifrån och upp. Och så har det den här böjen nu då som väggen har. Så. Ska jag bara förbättra på det där lite. Och så klipper jag ut den här kanten för det ska bort. Sätter det här då på skivan och sågar ut. Sen provar vi. Ibland får man göra sånt här 10 gånger tills man är nöjd. Det beror på ens samvete om det duger åt en. Sådär. Här nere så har jag bara satt klossar. Så jag ser bänkskivan hur pass långt den kommer in. Men jag sågade först. Och sen fick jag vara och detaljera. Det blev lite för stort avstånd. Det passar inte än. Men nu fick jag det till det bättre. Som ni ser här. Det är ju den här glappen. Så det ska kunna vara in lite mera. Typiskt. Men jag får sett någon list. Nu börjar det då regna. Ja, herregud vilken tid det tar för att såga en skiva. Alltså fatta. Det är ju löjligt. Sådär. Nu är då skivan sågad. Det får bli bra sådär. Nu gjorde jag skivan samma kant som den här slutar. Som den här slutar här. Så gjorde jag skivan så. Så jag har tagit, inte med slipmaskin, men jag tog med en rasp som man använder till trä när man snickrar. Som man gjorde förr i tiden. Det betyder att jag hade pappas gamla slip som en rasp. Nu täcker det hålet här då. In. Så att jag har bara fastskruvat provisoriskt. En där. Och en där. Och nu ska jag bara ta pennan och så ska jag gå in i kupén. Vart jag nu satte pennan. Ja, virrig. Jag ska gå in i kupén och rita ut hålet och sen ska jag såga upp det. Sen har vi ett hål till.
förbereda för en fisk. Jaha, nu gäller det. Vad säger du då? Fel sida. Ja men precis, nu ska det ju bara komma en list där emellan också, jag ska påta in någonting. Sen har jag satt upp klossar här nu då, samma som vad bänkskivan är. Men jag ska ta in den bara för att se hur det ser ut, så att det blir korrekt. Och nu först och främst så ska jag bara sätta lite vitfärg på den här. Jag har köpt sån här sticky tiles. Sån här avlånga som kommer i stora bitar som jag ska klistra på där sen så det ser ut som kakel. Så där kom jag en bit på väg idag. Jag har fått dit den där skruva. Satte jag dit bänkskivan utan att skruva fast den ännu. Imorgon så ska jag börja med diskbänken där under. Med plumbing. Då ska jag ta itu med vattnet och spillvatten i dunkarna, får se. Men hörni, ha en bra kväll. Jag ska på jobb. Wish me luck. Hej då! So till we're out there, welcome on board, because Finlandia legends on tour. We make every day count, making dreams come true. We make every day count, making dreams come true.